Han där borta. Ja, precis. Han har ett quest till dig. For me. Nu spottar jag jättemycket. Okej. Får visa Frosten också, den här snubben, han är cool. Vad säger du? Fan, hur går det för dig egentligen, Frost? Jag sitter fast i en osynlig vägg. En osynlig vägg. Mm. Cool. Du får komma till Troll Country. Är det där nu? Oh. Mm. Alltså, den är liksom... Lars.